Tamara skjuter och skorar! 3-1 Tamara säger Radić. Tamara. Mariana. Helga Tjego. Som skott. Han sitter. 4-4. Det är skott. Morsten Svensson. Hånden kommer upp till damer. Nå skulder. Tjota. Tamara in och slutar där. Och så skorar där. Randa Johansson. Det är ju stora tryckning. Alltså, hon är fast kommer vi aldrig in i Sattnavverk. Ja. Angelisen skorar! Bara Hansen till Ragnar Stinsen. Det kommer avsluta med nästa bra. Bara. Marie Lambert. Och så kommer Tamara i mitten. Så kommer Gori Morstensen. Atter till Tamara. Och ända där vi. Och skorar! Så är för här på alla många. Och så har han ett spänning. Och jag får. Det är inte kört Tamara då. Tamara skjuter, han skjuter! Två mål av Bonne! Det var gott skott. Leve må köra allt och vi tar som rätt. Thank you.